barndomsdröm har gått i uppfyllelse, om man säger så. Det är väl det som har hänt kort och gott. En barndomsdröm blir plötsligt vardagsverklighet. I norra Italien med vidunderliga vyer. En lika vacker som kantstött klubbhistorik och en nysatsning precis så spännande som den kan tänkas vara. Att lyfta i livet och i karriären tillsammans med Como Calcio. Vi siktar på att vara mer än en klubb. Alltså det ska vara en upplevelse. Dels att vi då ska spela den attraktiva fotbollen. Men sen så har man då också Como erbjuda som stad och liksom stället hur arenan ligger och så vidare. Liksom det är svårt att inte bli såld på det, om man säger så. Det är inte jättesvårt sålt liksom att sälja in sig på, utan så nej, hela alltet där runt om är ju liksom, det är som tagit ut film i princip. Noel Törnqvist är 23 år och klar för Serie A. Men ett tag till är det höst, Mjällby och en massa meter tejp som gäller. Sen så är jag sån här, jag vill att det ska sitta jämnt, så att det inte jämnt så får jag lägga på någon annan. Det enda viktiga som jag tejpar, det är den här delen där, nu när jag spänner åt handleden så. Sen det andra har jag bara för att, ja jag vet inte, det har blivit en grej nu. Har du tejpnoja? Ja, riktigt mycket tejpnoja. Nej, det är någonting man har kämpat för så ofantligt länge, så många år, och vägen har absolut inte varit spikrak, om man säger så. Och det, sen ska jag inte säga att jag har tagit den långa vägen, för jag är bara 23 år gammal. Det finns de som kommer fram när de är 30 liksom. Men ja, det har liksom inte, ja, det har varit vissa tuffa tider också såklart. Och då när liksom drömmen äntligen får slå in på det sättet, så är det liksom, det är en mer motivation än någonsin att fortsätta liksom. Okej, vad är det sista som sker före träning? Det är att jag går på toa innan jag ska tejpa midjan, för att mardrömmen är ifall man blir pissinörig under träning, så har man 28 lager tejp att ta av. Så att, det är inget bra, vi släpper dig där. Det som var ju att det var ju nästan i princip klart med en annan klubb. Allting var, alltså jag vet att klubbarna var överens och så vidare och så vidare, och sen så kom Como in i bilden, och ja, framförallt då Fabregas liksom ville vara imponerad av hur jag spelar som målvakt och så vidare, och ville ha mig till klubben, och de ville ju som många andra har velat ha dit mig direkt. Och det var ju lite struligt, för att det var ju inte Mjällby beredda på. Så det var ju många intressenter längs vägen som bara, okej, det här kan vi inte, du behöver komma till oss nu. Och så vidare, och så var väl lite fallet med Como, och sen så var jag liksom, men shit vilken möjlighet, det här vill jag verkligen, och bla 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 bla. Men Mjällby var ju stenhårda på sin sak, och det får man acceptera liksom. Bara ställa sig i mål. Nej, det är det. Man hade önskat att det var så. Det här är B-justep kallar jag det för. Och lägger man på där. Underställsbrallorna som har en tendens att åka ner. Lite nyanser av att öva tejp. Ny tejp, gamla byxor. Ja, precis. Så. Vad är historien bakom hjälmen? Det är ju mamma blandat med att jag hade Peter Käck som idol. Där har vi det. Det är anledningen. Mjällby AIF kommer allt närmare den egentligen omöjliga titeln, det sagolika SM-guldet. Sportchefen Hasse Larsson har bestämt sig. Det här stora läget för lilla Listerlandet ska åtminstone inte säljas bort. Nyckelspelare som går iväg ska ändå vara kvar. Hösten ut. Hela guldruschen in. Vi är en sits här nu där som klubben aldrig har varit innan. Men då så visade Como så pass mycket att okej då, men vi får väl gå med på detta, så vi försöker hitta en målvakt att ta in nu tills du kommer liksom. Återigen då visade de så mycket att de ville ha dit mig, så att det blev klart på 1,5 vecka ungefär tog det. Sen så var det allting klart, så det gick väldigt snabbt sista delen. Men det var lite Hasse Larsson versus Cesc Fabregas. Ja, lite åt det hållet. Nu var det inte Fabregas som skötte de andra, men vi kan absolut säga så. Det är en roligare duell. Ja, exakt. Det är mycket roligare duell. Att du inte kommer dit direkt, är det en risk för dig? Alltså som sagt, jag har varit, de har varit, månader har lagt upp den här planen liksom som är, utan jag kommer inte kunna vara med i matchtrupp förrän efter januari då såklart, och det är klart det kommer vara en inskolningsprocess. Alltså jag är inte dum, och det fattar vilken spelare som helst som tar steget ut direkt liksom.
Men det liksom kommer vara konkurrens och jag ska bara göra mitt, försöka visa att det är jag som ska spela. Vad har Fabregas sagt? Nej, att jag kommer dit, ska göra min grej och så konkurrerar jag med han som spelar. Har han blivit kaxig nu eller? Nej, det har han inte. Det är inte hans stil att vara kaxig, utan han är en av de mest jordnära vi har. Fantastiskt ödmjuk kille som har jobbat den långa vägen för att nå dit han är nu, så att jag tror alla gläds med honom. Och utifrån alla Sveriges målvakter, vad rankar du honom? I allsvenskan just nu så rankar jag honom som etta. Noel Törnqvist är allsvenskans bästa målvakt i år. Både enligt de flesta som tittar och all statistik som finns. Det här är ett omtumlande läge då han just har skrivit på för Drömmen och Como. Sitter i en guldsits med Mjällby, men också har blivit bortvald av en förbundskapten. Det är klart att jag känner att jag har gjort en bra säsong så här, och besviken är fel ord att säga, men det är klart jag hade kanske hoppats på att, för jag såg kanske som en bra chans någonstans att jag presterat bra och så vidare, men som jag sagt innan, målvakterna som är där är fantastiska målvakter. Han är väl inte etta där, men jag tycker att han borde ha en gjuten plats i denna truppen. Nu blev det inte det så den här gången, och då får jag sikta på nästkommande samlingar. Håller du igen medvetet nu när jag frågar hur du känner inför för att inte sätta dig i en dålig sits? Nej, det skulle jag inte säga. Alltså, jag är ändå liksom så, det är klart. Alltså, som sagt, jag skulle ljuga om jag sa att jag liksom inte är besviken. Det är klart. Alltså, var med i bruttotruppen och sånt här, och jag känner väl att det var väldigt nära helt enkelt. Och besviken får man vara, har man all rätt att vara som spelare. Men det är absolut inte så att jag ligger sömnlös över, utan de målvakterna som är där förtjänar att vara där. Han har inte varit här personligen utan de har haft representanter, men efter matchen mot Gais så tog vi ett videosamtal där och pratade lite, och det första han sa var liksom att han var imponerad över den matchen och säsongen helt klart, och så hoppades han ju hålla ut tummarna för att det ska gå så bra som möjligt för oss, att jag kommer dit glad och inte sur efter säsongen. Var de värda några miljoner de där räddningarna mot Gais? Ja, onekligen. De vill bland annat liksom nu inom de närmaste åren vara den nästa klubben till de här Big 5, Big 6-lagen i Italien. Var tätt bakom där, slåss om Europaplatser inom de närmaste åren. De ska liksom bygga om arenan, och som sagt de har nya ägare in till klubben, och hela allt är ett väldigt, väldigt intressant projekt. Samt då att de spelar den här attraktiva fotbollen som jag tycker vi gör likadant i Mjällby, och där Fabregas har sagt att sättet jag spelar på är väldigt attraktivt, och det är någonting de söker hos en målvakt. Så ja, då är det var väl framförallt det som gjorde att det klaffade så bra. Ville du egentligen iväg direkt? Det är liksom så här, det är svårt att säga, samt den här chansen liksom, så once in a lifetime kanske med Mjällby så, men sen vet man inte hur många chanser man får dra sen liksom, om man som liten pojke, sen man var pojk liksom, har drömt om att få spela i en topp 5-liga framförallt, och då framförallt när Serie A har varit liksom den, för jag tycker passionen där är något annat, du vet så här, och lite så som jag uppträder på planen, du vet, jag gapar, jag skriker, jag firar, du vet så här som Buffon och de här har gjort. Så när den liksom var alltså jag kunde nästan ta på det, och att då när det var nära på att ta sig från den för att det inte gick, så det var klart att jag, alltså hade möjligheten gått, så är det svårt att säga nej, att gå nu direkt. Men någonstans lösningen bra för alla parter, så att jag är glad nu också. Hur italienska är det då? Alltså kroppsspråket och så här, passionen känner jag med italienare, och du vet, jag gillar maten och sånt, men det är bara språket som ska lära sig nu ordentligt. Känslorna för Serie A, är de på riktigt? Alltså sen tidigare? Men visst har det varit det. Just det här, det har varit någonting med det här med italienska liksom, att jag tycker att passionen där liksom, du vet så här, fansen, de är nästan inne på planen, och du vet så här, man blöder för sin klubb. De har såna enorma trotjänare liksom i många olika klubbar, och ja, fotbollen, och det är svårt exakt att beskriva vad det är, men det är bara någonting med talen, och just det här som jag kommer när jag var liten, så var det så här, ja, man gjorde någon räddning och så var det inte mer med det, men alla som gjorde mål, de kunde glida och fira på knä, och sen liksom så tittar man på Buffon då, som
har varit en stor idol liksom, som man har tittat på när man varit liten. Så ser man på honom, han firar som att han har vunnit VM-guld varje gång han räddar en boll. Och liksom, det är någonting som bara har fastnat. Liksom, så här, för att om man gör räddning, säger vi ställer in 0-0. Och sen går vi upp på 1-0 och så vinner vi matchen med 1-0. Då hade det kunnat se helt annorlunda ut ifall man inte... Så att man får någonstans se det som ett mål. Alltså när det kommer till, i alla fall för mig, när det kommer till firandet. Och, så här, och den just passionen för fotboll. Liksom, så mycket jag tror det är få som älskar fotboll lika mycket som jag gör. Och liksom då måste jag bara få uttrycka mina känslor. Då jag spelar oftast bäst när jag liksom kan göra det. Ett blixtbesök i Como, ja det var Noel Törnqvist har hunnit med så här långt. Ett intensivt dygn med mamma, pappa, lilla syster och agent. Äventyret får vänta till efter guldet. Men vi säger liksom bara att boys, nu har vi ett jäkligt bra läge här. Det här har vi alla haft det här som pojkdröm, att kunna vinna ett SM-guld. Och nu ska vi se till att vi ger det en ordentlig chans och vi ska gå ut och njuta av varje match och prestera till max varje match, så får vi se hur långt det tar oss. Om 8 matcher, eller förmodligen snabbare än så, är ett historiskt SM-guld vunnet. Om ett oräkneligt antal tejpmeter är dagarna i Mjällby över, då är drömmen i Como en realitet. Arrivederci Mjällby sen då? Ja, exakt. Det har varit ett slutskriv till stjärnorna, höll jag på att säga. Men nej, det är ju självklart målet. Så är det. Lycka till. Tack så mycket.